på så många dagar så hårt. Det gör ju sitt. Absolut. Tror du att det skulle vara så här tufft när det börjar? Jag brukar ha inställningen att det inte är så tufft. Och så liksom blir jag lite chockad. Ja. Gör det du ska idag. Det kanske aldrig blir imorgon. Saker inträffar och livet förändras fort. Bättre lära sig av sina misstag. Resa sig upp och ta nya tag. Än att ångra det man aldrig gjort. Låt rättvisan vägleda dig. Så ska kärleken skydda dig. Bryr dig inte om deras hatkampanjer. Jag går över naken genom stan. Men klär mig i deras falska leenden. Eller tar del i deras skådespel. De kommer att motarbeta alla som väljer att leta efter en annan värld. De kommer att inspektera, men mera terrorisera. De får inte stå i vår värld. Vi måste fortsätta våran färd. Kämpar hellre i uppförsbacke med piskrappen mot min nacke. När jag går ensam i dödens dal. En dräper min mänsklighet för att passa deras ideal. Deras ideal, deras ideal, deras ideal. Jag har gjort mitt val, jag har gjort mitt val. Motarbeta alla som väljer att leta efter en annan värld. De kommer att inspektera, men mera terrorisera. Men de får inte stå i vår värld. Vi måste fortsätta våran färd mot en bättre värld. Och värmen, alltså nej, jag vet inte. Det är klart man inte har räknat med att det ska vara så här varmt. Man räknar ju snarare med 2 plus och snarblast. Men det finns ju mycket vatten i fjällen. Ja. Så att det är ju bra, men det har ju varit väldigt mycket insekter. Ja. Ensam, tror jag. Jo, efter Kungsleden var ju mycket vandrare och så, absolut. Men sen har man ju inte mött så mycket. Södra Kungsleden efter Kvikkjokk har jag mött i snitt en person eller ett sällskap per dag. Och efter Hemavan har jag mött ett enda par som... Jag sa, det finns en manual precis hur du ska börja dagen. Vad du ska äta och ha på dig för att följa ramen. Kör vi på i samma spår blir framtiden nog mörk för barnen. För idealen jagar dem tills att de blir förstörda av det. Ja, alla störda kraven, mina öron blöder av det. Köpa saker, spyr på alla mögreklam. Vi skapar bilder som vi jagar och vi får ännu flera orsaker att klaga på våra liv och vilket sätt vi ska vara på.
Vi flyr från sättet vi är skapta på. Ja, jag vill må, jag vill gå och se ut som du. Ja, det är budskapet som vi sänder ut just nu. Folk mår kass och depressionen har brutit ut. Ja, det är hårt, vissa står inte ut i slut. 16 dygn och 6 timmar. Vad då för något? Treriksröset Grövelsjön. Från Karesuando tog det nästan 17 dygn. Men nu är jag framme. Det har gått ganska sakta idag. I stenhelvetet Rogen. Cykla aldrig där. När det är svårt att stå på sig och stanna kvar och kämpa. När vi lockas till att ändra det mesta med oss själva. Så jag vill vara, ja jag vill bara vara jag. Men de försöker att förändra mig. Jag vill vara, ja jag vill bara vara jag. Men de försöker att begränsa mig. Jag vill vara, ja jag vill bara vara jag. Men de försöker regissera mig. Jag vill vara, ja jag vill bara vara jag. Men de försöker kontrollera mig. Så låt mig vara fri och låt mig göra mina val. Så låt mig bara bli och vara precis som jag vill vara. Så låt mig bara vara jag. Så låt mig bara vara jag. Så låt mig bara vara jag. Jag har försökt att vara han och hon och den och det. Innan jag vågar stå upp för min identitet. Rädd att bli betraktad som en del av en minoritet. Det låter sjukt när jag säger det idag, jag vet. Med skägg ner till midjan. Men det var annat ifrån 6:an till 9:an. Och gymnasiet var helvetes pina. Tänkte andra